Hallå rallardrottningar och tågtrubbadurer, Hedlund här från rallarrookin.se med ett nytt avsnitt av Dioramabygget. Det är liksom det som det är fokus på just nu i den här YouTube-serien. Och jag tänkte smyglimma idag, och med det menar jag att jag tänkte testa hur det funkar och innan jag liksom fortsätter och ger mig på det stora jobbet. Min tanke är att limma och lägga gräs på den här lilla stumpen här. Bara för att se om hur mycket gräs jag behöver, hur det funkar med limmet mot ytan och hur den här gröna färgen som är lite grönblå, måste vi erkänna, hur den skiner igenom det här själva strömmaterialet helt enkelt. Så innan jag börjar med allting annat så tänkte jag att den här biten blir perfekt att köra ett litet test på. Så nu tar jag mitt färdigblandade lim här från Woodland Scenics, häller i sprutan och så kör vi! Det här blir spännande, den har off och så har det tresprutläge. Här är off och så är det mycket sprut, vad jag tror. Ja, vi testar, jag har ingen aning. Va? Det här blir nog bra. Eller ska man strö först? Ingen aning. Ja, vi gör så där. Så använder jag den här överblivna penseln som jag har. Och bara gör så där, tänkte jag. Så det fastnar. Okej! Jag vet inte om det är rätt att göra så där. Jag kände bara att det var logiskt att limma lite först. Nej, vi kollar. Jag tror jag behöver mer. Öppna det andra hålet. Det stora. Här ser du. Stora hålet. Här bättre. Ah! Så inte så. Okej. Okay. Vi strör först så får jag borsta av sen i så fall. Shit. Jag har inte gjort det här. Jag tittade lite instruktionsvideos på YouTube, men det är svårt. Så där. Har du några bra tips för hur man kan göra det här bättre så tar jag ju såklart gärna emot det via kommentarerna här nedanför. Så där. Då ska jag låta det torka det här. Och sen, jag vet inte om jag ska limma lite ovanpå. Jag gör lite. Hur mycket det där kommer klibba och hålla på. Det här är svårt. Men jag vill ju täcka också så jäkla mycket det går. Och där. Lite. Så. Nu kommer det bli ballast ganska precis här. Så att det spelar inte så stor roll om det inte fastnar det där gräset. Men jag börjar där. Jag vågar inte röra den här nu. Jo, det måste jag ju. Den här måste jag tvätta också. Jag gör så där. Så, låter den stå. Då får vi se. Men rent spontant. Ja. Det ser inte allt för konstigt ut det där. Någonstans funderar jag ju på om jag ska skaffa en ljusare grön och grunda med. Bara för att slippa. Du kan få se om jag flyttar kameran. Så där blir det. Du ser ju att det skiner igenom lite grann. Frågan är om det beror. Det syns mycket nu innan det har torkat. Och hur mycket det syns sen. Ska jag skaffa en liten ljusare grön och grunda med på den övriga biten? Lite frågetecken. Vi får se var det landar när det här har torkat. Tyvärr är det måndag idag. Och det är tyvärr på det enda sättet att jag ska släppa det här avsnittet imorgon. Så det kommer jag inte hinna torka. Och jag kommer inte kunna filma och visa dig hur det här blev. Utan det får vi ta i nästa avsnitt. Men har du något tips och tankar kring det här första, den här första strykningen, så kommentera jättegärna nedanför här på YouTube. Och apropå det här med att jag har spelat in det idag på måndagen och släpper på tisdagen. Jag har en grej som jag vill ta med dig. För att mitt mål har ju varit att släppa ett avsnitt av Rallarrookin varje tisdag.
Men jag är också sådär, så jag tycker om kvalitet före kvantitet ska det vara. Och därför vill jag inte släppa ett avsnitt om jag inte har någonting att visa. Och det där går ju lite i perioder, du vet ju själv hur det är. Man hinner med hobbyn och så hinner man inte alls med det. Så det blir svårt för mig att släppa avsnitt varje vecka. Det börjar bli svårt i alla fall. Hade jag haft en stor bana på plats, då hade det varit mycket enklare. Men där är ju inte jag just nu. Utan nu är det, jag försöker med på och få tid och eller ta mig tid att sitta med dioramat. Och när jag inte hinner det så har jag liksom ingenting att visa. Eller om jag köper inte nya saker varje dag. Så det, jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Eller jag vet hur jag vill göra, men jag vill fråga dig om råd. För jag vill ge dig rallarrookie-avsnitt när jag har grymma grejer att visa. Och därför så skulle det kännas okej för dig om jag istället pausade och släppte avsnitt när det finns roliga saker som jag har filmat. Det här avsnittet är ett perfekt exempel på den här problematiken. Jag limmar på måndagen och kommer inte hinna filma när det har torkat, så det blir liksom ingen resultatvideo. Och det här gör jag för att kunna släppa en video imorgon. Och du ska få lite extra material här i slutet också, tågrelaterat naturligtvis. Men är det bättre då att vänta 2 veckor så jag hinner både provlimma och filma det, vänta lite grann, visa resultatet och gå in på nästa? Är det bättre? Jag kan känna att jag tycker nog det. Men jag vill ha din feedback. Kommentera nedanför. Är det tvingat att ha avsnitt varje vecka, eller ska vi gå den här vägen som jag tycker bäst om, som jag lutar väldigt mycket åt? Kvalitet framför kvantitet. Jag avslutar den här veckan med lite extra material, det är bara lite kul bilder som jag njöt väldigt mycket av att filma. Förra helgen så var jag på Rally Sweden i värmländska skogarna, så det blev ju inget avsnitt sen på tisdagen av Rallarrucken för jag inte hade tid. Men jag filmade lite under en utav skoteturerna som vi, jag och mina kompisar åkte på. För att vi har åkt skoter mellan rallysträckorna liksom. Och en utav dem, första dagen, en utav de resorna skedde på en järnväg. Närmare bestämt en del utav gamla inlandsbanan vid Lesjöfors i Värmland. Det är skenor där idag, det är fortfarande en järnväg. Jag vet inte hur mycket den används ens i museiform om man säger så. Men den användes inte nu på vintern, utan då används den som en skoterled och promenadled, mest skoterled. Skenorna är kvar, men den här vintern var det så mycket snö så att de var gömda under snön. Vilket gjorde att det blev en riktigt häftig tur. Och jag satte GoPro den här på en utav skotrarna och filmade lite och lekte att jag var ett tåg. Det var fullkomligt vackert, alltså det var en upplevelse att få åka längs den järnvägen och fantiseras tillbaka till när den här trafikerades, den här inlandsbanan vid Lesjöfors. Men jag tänkte, jag delar med mig av de bilderna bara så får du se lite hur det ser ut. Det är inte mycket bilder, men jag avslutar dem med dem den här veckan. Hoppas du gillar det. Can't let you know.
tycker du om Ralla Rookien får du jättegärna trycka på like och prenumerera om du vill se mer av mina dumheter här på YouTube. Och så får du ha en fortsatt trevlig...